flagg för rött täcke, YM's Nitro, blått, Mockingjay, vitt, HM Tahiti och svart, SDR Kommissar. 400 ruter. Boxöppningen, jämn start där mellan 2 och 1. Men det är ettan som tar ledningen in i första böj. YM's Nitro. Men gnugga på med Mockingjay på utsidan. Nu ligger nog Mockingjay på gång och ökar takten lite grann. Men Nitro viker inte ner sig. Mycket jämnt, men nu är det ändå Mockingjay som väl till och med tappar lite. Tahiti kommer tillbaka, eller vad säger jag? YM's Nitro kommer tillbaka. Oj, vilket jämnt lopp. Nu blir det målfoto igen. Avgörande. Blir det Nitro eller blir det Mockingjay? Oh! Ja, ni såg väl också vem som vann det här, och det var alltså hund nummer 2, Mockingjay.